Och nu behöver man liksom börja leverera på riktigt. Så att, kul att se vad det är. Ta vägen. Pucken lös. Emil Eriksson i mål! Ja. Löser det där med bra skridskåkning. Fint spel snett inåt baket på Rasmus Johansson som kvitterar en jättefin och kastar sig in i skottlinjen flera gånger om och pucken letar sig aldrig fram. Då vänder man istället. Oj, och då är det mål! Kom den här blixtrande vändningen, tror jag har två. Eriksson igen. Kommer man till avslut också. Det är Botén som stöter till från sin backposition. Pucken löst med Tobias Törnqvist. Så på något sätt får han ner den. Eriksson på andra sidan. Väster finns i mitten också. Det kommer ett skott. Det bästa som letas in. Emil Eriksson tar det. Väyrynen med ett nytt försök på höger sidan. Hittar in med passningen i mitten. Skott kommer i mål. Ja, då bjöd man ytan efter ett slag. Ja, Noah Lindqvist först ut. Långsamt, långsamt, långsamt. Han sökte det där hålet mellan benen, men den här gången hade Robin Johansson läst honom. Han stängde igen hålet där 5 sekunder före skottet, ja. Och det borde faktiskt... Ja, den är ju snygg när den lyckas, men när det är stängt där så finns det liksom ingen plan B att plocka fram. Nej. Utan då blir det en ganska enkel räddning för Robin Johansson. Savilahti med Nybros första straff. Jättefin dragning, långa backhandhörnet, en liten klassisk visp över pucken och så får han in den över benskyddet under plocken på Ragnevall och Nybro tar ledningen. Alexander Bjurström har vi inte sett så mycket av under spelet idag. Får gärna glänsa nu, Alexander. Bättre fart på honom. Avslutstolpe och ut. Utsidan stolpe. Inget mål. Nästa straffskytt, Adam Persson. En jättefin straff från Adam Persson. Får Ragnevall på fel ben, skickar upp den i bortre krysset och Nybro avgör med 2 raka mål i straffläggningen. Man vinner den här matchen med 4-3, men...